Hej och välkommen till Blues-soffan. Jag heter Matte Rosén, Aka Harmonica Mats. Det här kommer handla en hel del om just sån bluesmusik som jag gillar. Eftersom jag också är munspelare så kommer det bli väldigt mycket munspelsbaserad blues. Till exempel, det vi lyssnar på nu här i bakgrunden, det är William Clark, Rockin' the Boat. En alldeles underbar platta. Vi får återkomma till den senare i programmet. Men nu till något helt annat. Right now we're gonna move north, all the way to Chicago, Illinois. I bring you a gentleman by the name of Little Walter. Never be another little Walter, som Junior Wells sa. Jag tror att alla munspelare av någon sorts rang går tillbaka och lyssnar på Little Walter och tar lite licks här och där. Vilken musikskatt han lämnar efter sig. Och det finns ju en hel del inspelningar. Tyvärr inte så mycket videoupptagningar med Little Walter, men däremot det finns ju massor idag att lyssna på YouTube och det mesta ligger ute på Spotify. Och guld för dem som har vinylplattor att sitta och njuta till. Nog snackat. Nu kör vi lite mer Little Walter. Thank you.
välkommen tillbaka. Och det är William Clark igen som vi lyssnar på i bakgrunden här. Den här plattan, Rockin' the Boat, helt fantastisk platta, kan rekommenderas. Nu ska vi prata om Stockholm och dess blues jam. Bland annat, jag är ju själv lite delaktig i bluesjammen. Jag agerar som jamledare ibland på ett ställe som heter Santa Clara som ligger på Lilla Nygatan i Gamla stan. Där spelas det rätt skön blues på både fredagkvällar och lördagkvällar. Och vi ger ett litet exempel här där jag är delaktig med i husbandet. Med Clara House Rockers och ja, varsågoda! Hur det kan låta på ett blues jam i Gamla stan. Där var det på Santa Clara. Och ni som inte har varit tidigare på blues jam, oavsett om ni jammar eller bara publiken vill komma ut och lyssna, så tycker jag absolut att ni ska ta er dit. Det är väldigt gemytligt där nere i källaren. Och det är fri entré dessutom. Det finns en massa andra blues jam också i Stockholm.
som jag ska ta vid ett senare tillfälle att prata om. Jag ville bara ge ett litet exempel här hur det kan vara. Nu snackar vi om förut William Clark. Så att vi ska inte snacka så mycket nu, utan nu ska vi ta och lyssna och titta på William Clark. My fun, baby. Don't
Ska nu avrunda den här första delen av Bluessoffan med mig, Harmonica Mats. Jag kan bara säga det. Stay tuned folks for more raw blues. Här kommer en rökare. Can I do walking by myself? I hope you understand. I just want to be your lover. Can I do walking by myself? I hope you understand.